Hallå och varmt välkomna till ännu en video med oss. Ja, hej på er. Hoppas ni har haft det bra. Ja. I en vecka utan oss. Precis. Det har varit väldigt långt sen senaste videon egentligen. Ja, men vi har haft jättemycket att göra också. Så det är precis så att vi har tiden just nu att göra den här videon. Liksom. Precis. Idag tänkte vi göra en Guess the Right Logo Challenge typ. Precis. Och det är alltså att det är två logor som ser olika ut men båda kan typ vara rätt. Mm. Här kan ni se ett exempel till exempel. Så vi kör gemensamt kommer vi göra. Är det så att vi är oense om någon logga så märker vi bara vilken av oss som hade rätt på den. Men jag tycker väl vi drar igång med en gång. Det gör vi. Sådär, men då startar vi igång. Det gör vi. Det här kommer bli, jag tror det här kommer bli kul. Ja, det tror jag också. Då ska vi se. Då första vi har är Google. Mm. Vilken är den korrekta? Alltså man ser det ganska tydligt. Du gör det? Ja. Jag tror att det är den här. Ja, det är, jag ser ganska direkt att det är den. Är du säker? Ja. Då gör vi vår första gissning då. Det var korrekt. Ja. Då kör vi på nästa. Det gör vi. Vilken BMW-logga är den riktiga loggan? Den här vet jag. Alltså jag vet också, för jag såg en gång att B står vid blå och W står vid white. Ja, exakt. Så det, måste, det kan ju bara vara den här. Ja. Starbucks. Oj, nu handlar det om stjärnan ifylld eller inte, och jag... Jag tror den är ifylld. Ja, det ser nästan... Ingen aning faktiskt. Jag har en kopp med den där loggan på. Hämta koppen! Nej, jag skojar. Nej, ingen fusk. Nej, faktiskt. Men jag tror faktiskt att den är ifylld också. Det ser lite fel ut att den inte är ifylld. Visst gör det? Ja. Vad skämmigt om den... Är du med? Mm. Ja. Yes. Då kör vi på nästa. Shell. Den här har man ju ändå sett. Ja, men ganska den där mycket. Tror jag ändå att är den vänstra. Det tror jag med. För jag tror inte de går helt. Nej, jag tror inte de går hela vägen ner. Nej. Det var också rätt. Det gick snabbt. Vi kan det här med loggor. Apple. Ja. Behöver vi ens diskutera den här? Det är klart det är vänster när jag står. Mm. Höger. Oh. Burger King. Den där var faktiskt svår. Jag tror jag vet vilken det är. Jag tror att det är den till höger. Jag tror också det på ett sätt. Det känns på något sätt känns det fel att svängen går så här. Ja, jo, men där är den högra. Ska vi gissa på den? Jo, ja. Ja, vi är grym på det här. Microsoft. Ja, den här, höger. Den här borde jag kunna oavsett. Det är liksom. Höger, alltså. Det är höger. Det, var, alltså, det är ju inte ett snack om den saken. Nej. Domino's pizza. Grejen, vi äter ju inte Domino's. Det finns ju inte Domino's pizza. Nej. Men jag tror att det är den högra. Varför? För att det känns bara mest rätt att två prickar på tärningen först. Ja, då testar vi. Det var det. Oh! Vad sjukt! Jag har aldrig sett loggan. NASA. Är den gul eller är den vit? Jag tror på gul. Tror du det? Mm. Alltså den där ringen i om ni inte förstod den. Någonting säger mig att det inte är. Nej. Jag vet inte varför, men bara någonting säger mig att det inte är den. Jag vet inte så vad det där flogga. Borde jag veta? NASA. Det är de som håller på det här med rymden och allting. Jaha. Ja, men jag tror att det är den högra. Då du... testar vi den högra då. Ja, vem tror du att det är? Jag tror den vänstra. Okej. Okay. Fuck! Lägg av! Du... Varför? LG. Ja, den vänstra. Ja, den behöver inte diskutera ens. Vad svår den där var. Fast Twitter. Höger. Ja, så det känns som att den... Vad är det där? Så där många vingrejer? Nej, det känns som att de har så här överanserat den här för mycket. Ja. För att det ska kunna vara den. Så jag tror också att det är den högra. KFC. Vad är skillnaden? Jag ser typ inte skillnaden. Jo, om sträcken är på höger eller vänster sida. Jaha, oj. Jag tror att vi pratar om att det är den vänstra bilden som är rätt. Ja, jag tror också det faktiskt. Det känns som det, va? Eller? Vänta lite. Jo, jag tror också att det är vänstra bilden. Då testar vi. Ja. Ja. Rolex. Vad säger du? Jag tror på den vänstra. Någonting säger mig att det är den högra, men jag tror också att jag vill gissa på den vänstra. Mm. Vi gissar den vänstra eller? Ja. Ja. Se där, inga konstigheter. Svårare så är det inte.
IBM. Vad är det ens? Det är dataföretag som heter. Jaha, okej. Okay. Jag tar den högre. Lika bra. MTV. Oh, det här borde man... Det är väl ändå den högra. Det måste vara. Vad är det vänstra för något ens? I några sekunder så såg jag inte skillnaden först. Nej, jag såg inte heller. Men ska jag erkänna så trodde jag, tänkte jag först att det var den vänstra. Så jag bara, nej, så där skarpa väl för fan inte den där. Nej, exakt. Stelt om jag hade haft fel nu. Va? John Deere, den här... Det måste ju vara den högra. Eller? Ja, jag vet, det kanske är den vänstra också. Jag har ingen koll på den här faktiskt. Vilken vill du ta? Jag vet inte. Faktiskt. Det var fel. Oj då. Här, Pepsi. Det är ju den där. Är det helt säker? Jag är helt hundra. Ja, jag har varit osäker. Men... Jag är helt hundra. Ja, jag också. Det var det. Uncle Ben's ris. Vilken färg har han på flugan? Höger. Är det höger? Ja. Nej, jag vet inte, men det känns mest rätt. Nej, fuck. Vi tar tillbaka det här med att vi var så bra på detta. Det känns som att inte vi var så bra som vi tror. Fast nu när man tittar på bilden faktiskt så ser det fel ut med en brun fluga. Mm. Lacoste. Vad är skillnaden? Det är hur många prickar den har. Ja, men då är det den högra. Det är den högra. Ja. Pizza Hut. Den är kul. Är du säker? Är du säker på att den här är... Jag snackade om den här, den där såg jag inte ens. Eller? Oj, jag vet inte. Jag gissar på den högra. Vilken gissar du på? Ja, jag tar också den högra. Ja, ja. Det var det. Adidas. Mm. Nej, jag hade fel. Jag trodde det. Okej, till ditt försvar, du gillar inte Adidas. Jag gillar inte Adidas, nej. Så enkelt är det. Så jag har liksom noll koll på det. Jag du var det... så jävla säker, jag hade inte ens säga någonting, för jag tänkte säga den andra. Men det finns, det sjuka, jag tycker inte om Adidas. Det finns ju ett par skor som jag skulle kunna tänka mig, som ser ut så här. Men de är ju, sträcken är ju så. Subway! Oj, vad mindfuck jag blev. Jag blev skitmindfuck, men jag tror att det är way gul. Det känns som det borde vara, va? Ja. Det var rätt. HP, ganska lätt. Ja. Instagram. Ja, det är den vänstra. Nej. Nej, det är väl den högra. Det är ju den där bort den där kameragrejen. Jag vet, men... Jo, men det är nog den högra ändå. Eller? Nej. Nej, det var... Jag skulle ha trott på mitt egna först. Bajsunge. Så där, då har vi hittat ett till spel. Ja. Har vi gjort. Med andra loggor, hoppas ja. Vi. Att inte, vi har inte tittat så noga, men vi hoppas att det inte är någon som är lika nu då. Exakt. Så vi kör vidare. Det gör vi. Då har vi första. Den är ju jättelätt. Samsung, ja. Det måste ju vara den undra. Ja, det kan inte vara den andra. Rätt. Det stämmer. Puma. Jag tror att den är övre. Det tror jag med. Någonting säger mig att det är den här. Mm. Det var det. Stämmer jag. Stämmer bra. Coca-Cola. De där var jätteolika. Ja, jag tycker det. Ja, den undrar jag. Nej, den övre. För den här swirlen går alltid igenom det där ället. Ja, det kanske är. Ja, det gör den kanske. Så det är den övre. Jag kan min cola. Där har vi. Citroën. Tre, va? Nej. Är du säker? Ja. Varför kände... Ja, oh, jag tänkte säga två. Citroën är två. Mercedes-Benz. Det är den övre. Det är den övre. Nej. Jo. Vänta, vad man... Nej, är det är den övre. Tänk typ hippie-loggan. Ja, okej. Det är den övre. Ja, den vänstra. Är det? Jag har inte koll på den här. Jag är jättesäker. Det var rätt. PayPal. Den övre. Jag tror den undrar. Ja, jag ändrar mig. Den undrar. Nej, fuck. Varför ändrar jag mig bara för att du säger andra? Google den övre. Den övre. Vilken övre? Nej. Nej, vänta, vänta. Det är den till höger. Nej, jag tar den andra. Du tar den där. Den vänstra. Jag tar den till höger. Fuck. Honda. Det är den vänstra.
Ja, jag tror också det är vänstra. Mm. Stämmer. Android. Eller Android som vi säger. Har han två piggar på sina antenner eller har han inte? Jag har inte en blekast aning. Jag tror... Fan, jag vet inte vad jag tror. Jag tror vänster i så fall om någon av dem. Ja, det tror jag också. Det känns inte som att den har pickar. Gissa? Ja. Ja, det stämmer. Fila. Den var jättesvår. Ja. Alltså, jag har typ aldrig ägt någonting som är av fila. Inte jag. Man har typ sett det på internet bara så man lägger inte direkt märke till det så. Nej. Skulle jag säga. Helt ärlig åsikt, jag tycker fila skor är fult. Det tycker inte jag. Jag tycker de är jättefula. Men jag tror, jag gissar på den undre loggan. Tror du? Mm, du då? Kör. Du måste ha ett val ändå. Nej, jag hade inte någon åsikt om skulle jag sagt så hade jag satt den över. Ja. Så det hade varit fel. Oreo. Har de verkligen sån där? Nej, måste vara den där högra. Ja. Det andra såg bara fel. Ja, eller hur? Den såg jätteskev ut. Vad är det där för logga? Airbnb. Inte en bleka sån, men jag ska vara helt ärlig. Jag gissar på den vänstra. Ja, då gissar jag den högra bara för någonting mot dem. Varför jag gissar på den vänstra var för att jag antar att det inte är ett hjärta. De vill ha på sin logga. I och för sig, Airbnb kanske är någon flygplansgrej. Det är som ett pappersflygplan. Så där, eftersom att de andra gick så snabbt att göra så har vi letat upp ett till som vi tänkte här. Och det är ett 3-minuters quiz. Det ser ut som att det är 10 stycken loggor och vi ska gissa det, vilken som är korrekt. Ja. Så vi kör igång med det. Vi kör igång. Då ska vi se, ALV på den här. Jag ser inte en skillnad. Inte jag heller. Ska vi bara gissa på en på den? Ja. Vi tar A. Det var fel. Det var fel. AC/DC, då är det vilket håll? Ja, jag tror att det är A. Tror du? Ja. Det känns som det är A, eller hur? Ja. Vi tar den. Det var korrekt. Vad är det här? Ingen aning, men jag... Spontant känner jag typ... Båda. Nej, jag känner B, rent spontant. Ja. Vi tar B. Det var korrekt. Mobil. Det är ju mobilett, det är olja och sånt där. Det är ju A. Ja, jag tänkte också säga. PlayStation, den här borde jag kunna. B. Korrekt. Wow! Vilket håll flyger fågeln åt? A känner jag spontant. Gör det? Eller nej. Jag känner B. Jag känner också B. Fuck. Fuck. Den här då? Vad är det där? Vet inte. B känns mest rätt, tror jag. Eller? Det var korrekt. Då har vi alltså den här och en till kvar. Där är Valvoline, det är också olja. Det sålde jag när jag jobbar på AD. Jag får spontan känsla att det är A. Ja, men då gissar vi på A. Jag hade fel. Och jag har sålt det här. Sista frågan. The Doors. Vad är skillnaden ens? Jo, det är O. Ah, okej. Okay, då tror jag A. Tror jag A. Mm. Vilken tror du? Då tar vi A. Jag tror B, men vi kan ta A om du vill. Dun, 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 dun. Spänningen stiger. Är det rätt svar? Fuck. Vi har 60% rätt. Men det var många loggor jag aldrig har sett för faktiskt. Ja, samma här faktiskt. Vi hade dock en minut kvar. Så vi hade kunnat ja, men man gissa lite just... mer. Man glömde bort att det gick på tid också. Ja. Det glömmer man. Sen tror jag det gick så snabbt för oss också. Vi tycker ju det här var svinkul liksom. Så blir det att man bara vill köra och köra, köra nästa liksom. Mm. Men vi hade jättesvårt att hitta såna här loggor. Så ja. Därför har det inte blivit så många vi valde egentligen. Men hur många det blev. Nej, inte jag heller. Men alltså vi kan ju länka quizen. Ja. Om ni vill utmana era vänner eller vad ni vill göra på dem där. Ja, om ni är bättre än oss. Mm. Det får vi se om ni klarar med 60%. Kommentera i så fall vilken procent ni fick. Mm. Var det allt vi hade den där gången? Ja, kanske lite kort video, men ibland så blir det lite kortare videos. Ja. Helt enkelt. Så kan det bli. Precis, men då går det snabbt för att titta in. Ja, eller hur? Då borde det gå lika snabbt och gilla,
kommentera och prenumerera. Och trycka på linkklockan. Så kan man göra. Linkklockan. Men menar alltså, ni kan jättegärna prenumerera. Det är ju gratis, så varför inte? Precis. Så hoppas vi. Nej, det är inte helt gratis. Då får faktiskt se oss. Ja. Så borde vi lägga på fast det är ju värt det. Nej, så vi hoppas att ni har jättebra. Och ta hand om er! Ja, verkligen. I dessa tider. Ja. Så får ni ha det så bra. Så tackar vi för oss. Det gör vi. Hejdå! Hejdå!